Det är ungdomshelg i Gammelstads kyrkstad. Hon väntar, han knackar på och frågar. Och hon bestämmer om han får komma in och ligga i lag. Vad är det? I de små kyrkstugorna övernattade människor som bodde långt från sockenkyrkan. En gång så var det här också Luleå, innan staden flyttades till nuvarande plats. Och här finns kulturquiz-troféer i en skattkista som öppnas med ett lösenord. Ledtrådar finns i en bildgåta som du får fram genom att svara på frågor. Vem var Albert målare och var det han som var i kyrkan på medeltiden? Och vem var den berömde vetenskapsmannen som hälsade på? Till vad användes den här kroken på väggen? Och vad var skurhålsvrålet? Svara på frågorna och spela hem en kulturtrofé från Gammelstads kyrkstad.